Tja, igen. Erik. Hallå igen. Erik från team. Erik från Team Anticatch här igen. Det var inte igår. Det var närmare sagt 9 månader sedan. Senaste klippet. Ja. Det var ju trevligt att ni fortfarande hänger kvar och vill titta på vad vi gör här. Men vi får väl be om ursäkt för att det har varit ganska länge sedan vi la upp någonting. Vad har hänt sen sist då? Ingenting. Det har varit en lång dipp över vinter och höst och vår där det egentligen inte har hänt ett skit. Vi skaffade båt förra sommaren. Vi har varit ute några gånger. Vi har faktiskt filmat när vi har varit ute och dragit en del abborrar, så att det kommer ett klipp. Det tog bara 10 månader att få ork, energi och lust att redigera. Eventuellt kommer det 2 klippen förra sommaren, men jag har bara redigerat 1 än så länge, så vi får väl se om det blir 1 eller 2. Det ena är klart och väntar på att bli uppladdat, men eftersom det kommer i lite fel tidsordning så väntar det klippet på att det första klippet eventuellt ska bli redigerat och klart. Vad har hänt för övrigt med kanalen? Jo, numera består Team Anticatch utav mig, Erik, och min familj, skulle jag säga. Min kollega Sergio har flyttat 20 mil österut och har väl i praktiken tackat för sig. Han har väl sagt tack och adjö, men jag har sagt att är han intresserad så får han gärna ladda upp filmer ändå. Ja, han har tillgång till kanalen, så han är fullt tillåten att ladda upp bäst han vill. Han kommer garanterat att fortsätta fiska, men det är väl inte helt säkert att det kommer att bli mer filmer från hans sida. Vi får se, bara tiden kan utvisa hur det blir med den saken. Men vi kommer att fortsätta, eller jag kommer att fortsätta. Det blir nog naturligtvis som vanligt mycket snackfilmer, lite do it yourself, lite recensioner kanske, men en och annan fiskefilm också. Det kan vi nog garantera. Vi har ju en bra båt nu för din, med en fungerande motor. Motorn är servad för året, eller ja, jag servar den själv. Den går inte helt 100% rent, men den går nog tillräckligt bra för att kunna köra utan att det ska vara något problem. Så vi kommer att köra på det. Jag kommer att montera lite saker på båten. Jag har lite saker som jag ska visa, som jag ska prata om, som jag ska recensera. Ja. Vi får väl tacka alla som fortfarande prenumererar trots det extremt långa frånvaron av nytt material. Men det kommer med mer. Det finns redigerat. Jag kommer att börja spela in nya saker. Vi kommer att åka ut och fiska. Ja, det kan bli spännande framöver. Så håll kvar så syns vi. Ciao!